Nej. Som ni ser så har Pierre en blindfold. För han ska testa olika varmchokladspulver. Här så har vi O'boy. Jag är ninja. Okej, han är ninja. Här så har vi Änglamark. Och den är ekologisk. Mm-hmm. Och här så har vi hemgjort som är bara kakao och socker. Mm. Vi börjar med den här. Åh, det här är varmt. Okej, jag tror vi att vi ska börja med den här. Försiktig. Den var helt okej, inte favorit. Okej, nästa är den här då. Tack. Varsågod. Den var godare. Varför var den godare? Den var sötare och man kände mer smak. Så jag skulle säga att det här kanske är O'boy. Men den smakar väldigt mycket socker, så det kan vara den där hemmagjorda, för den hade ju socker i sig. Men jag tror att den förra var Änglamark, för ekologiskt kanske inte smakar den och sånt. Så. Okej. Okay. Och där är den tredje. Ja, det där är en O'boy. Jag tror jag testade Änglamark först, sen hemmagjorda och sen O'boy. Okej, okay, då kan du öppna. Det var fel. Först så testade du hemmagjorda och sen Änglamark. Okej, okay, och det här var O'boy. Jag hämtar. Du hade alla rätt. Hade jag? Och vilken var det som var i mitten? Det var hemmagjort. Den var bäst. Var hemmagjort bäst? Mm. Men det är väl bra att göra det hemmagjort också, för då får man ju själv bestämma hur mycket av någonting man ska ha. Liksom. Och det är billigt. Choklad eller så. Ja, och det är billigare att typ köpa Änglamark eller O'boy. Okej, okay, så en applåd till hemmagjort. Hej då!